tjena. Det var ju dumt att ramla i duschen. Ja. Ja, det går, det blir så. Shit. Så det ska bli lite intressant att se hur fan vi gör ikväll när vi ska spela. Min lösning som det ser ut nu är att vi tejpar fast micken i handen helt enkelt bara. Det är fan smart. Så slipper vi de jävla skruvarna och skit som sticker ut också. För så här ser det ut på insidan. Massa skit som sticker for the ut. Moment. Någon kommer ju gilla sig på de där annars. Någon kommer ju gilla sig. Typ en kork eller någonting på det bara. Hallonbåtar. En hallonbåt. Geléhallon. Geléhjärtan. Men som det ser ut nu så blir det silver tape. Ah! Det är lilla som är i vägen. På vägen. Det är mitt folk. Transport. Tjena! Hej, hej, hej! Lite från ikonan i... Får jag säga att jag... Kolla hunden! Kolla hunden med sina flåstämmor! Tjena baby! Gay! Rakt fram, höger, vänster. Jag vill åka hem. Rakt fram. Okej. Okay. Du har ett annat. Det är skit för er. Hallå, Kes! Det är något tufft, sweepa! Jag kan aldrig göra någonting coolt. Vad kan du då? Det är ingenting. Det var det jag trodde. Det här var ett basfodral i din röv i vägen. Jag har ett fodral i min röv. Det var chips. Ja. Ja. Okej. Att Sundsvall var avklarat i alla fall. Japp, faktiskt. Jag hade inte velat gjort om den dagen. Nej. Men det var nice. Klart det var kul. Klart det var kul. Men det hade varit ännu roligare om det hade kommit lite folk också. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Jävla grejer de har. Knivar har de också. Enligt Max i alla fall. Vadå? De här knivar. Ja. Ser inte allt. Wow. Ja. Det här kommer fast, det är bra. Vet du hur varmt det där är eller? Du kommer svettas ihjäl alltså. Det är inte ont, jag kommer se skallen i när jag hoppar. Oh my god. Okej, det är tre stycken som säljer våra merch just nu. 66% är ganska snyggt. Sen har vi ju 33 resterande. Ja. Hello, my friends. Hello. So, okay. So this is the finished guys. Yes.
getting some steam on the display here.